Hej, hej! Välkommen till en liten vlogg. Jag visar min mage. Kolla vad stor! Jag tänkte visa min babyväska. Jag började packa väskan i vecka 32. Väskan. Jag hade ingen väska. Så jag har packat allting i den här lådan. För någon vecka sedan så fick jag hem vår nya köttväska. Så jag tänkte att jag kunde packa över allt i den. Den ser ut så här. Det är en ryggsäck. Till Ivy hade vi två olika. Båda var begagnade. Men den första var så här en axelremsväska med lock. Och jag tyckte det var så himla smidigt. Så den fixade min annan. Vi har kvar den, men jag tycker den är för liten. Så den här gången ville jag ha också en ryggsäck. För det är lättare att bära om man inte har den på vagnen. Den också. Sådana här klappar som man kan hänga på fast på vagnen. Vi hade inte någon av våra gamla och det saknade jag. Men jag köpte i alla fall Bellott. Jag köpte den på Jolly Room för typ 309 kronor. Vilket var typ min budget på vår köttväska. Så vi ska se om hur mycket som platsar i. Här i kan jag ha mina CSR-produkter till BB. Jag tror jag bara kommer att packa upp allt. I den ordning det ligger. Det är som blandat bebisgrejer och socker i mig. Jag har också en lista med. Här är det som jag redan har packat. Och här är allt som inte är packat. Eftersom det kan inte packas än. Jag skulle ta med en skrivbok. Så jag kan dagboka lite grann. Ja, dagboka ett ord. Det är den boken jag använder när jag inte är hemma. Den ska med. Jag har också skrivit penna. En sån penna. Pilot G-Tech C. 0,4 mm. Här är mina absoluta favoritpennor när jag kommer till att skriva. Och jag vill inte packa ner den, för jag använder den. En vattenflaska. Och eftersom det är ganska stor öppning så ska jag packa med ett sugrör också. Sen har jag en liten sån här necessär. Där jag har lippbalm. Jag använder Burt's Bees. Hårsnodd. Hår är i vägen. Sen har jag en sån här bröstvårtekräm. Man fick den i lilla hjärtats. Babybox. Och Alvedon. Så här är lite smått och gott. Amningsnappar. Förra gången så använde jag det när jag ammade Ivy under hela tiden. De ville inte hitta min tutte. Och sen fick jag en sån här på BB. Och då gick det jättebra. Men då tänkte jag förbereda den gången och köpa redan nu istället på BB. För då fick man bara en nappar. Vet inte om det är nödvändigt. Jag tänkte jag tar med mig i alla fall. De här har jag kokat redan så det är bara att plocka ner dem. Tuggummi. Jag vet inte varför, men jag gillar tuggummi och jag har typ läst att det kan vara bra att ha bindor. Jag vet att det finns såna här jättestora bindor där. Men jag tänkte ifall att jag tycker det är jättesvårt att köpa binder för jag har inte haft binder sedan jag var typ 14. Den är lång och har vingar. Jag minns inte att jag glödde så överdrivet mycket. Så att jag behövde såna här jättestora. Det kanske är mer för att vara bekväma. Babyolja. Där fick jag också med en babybox. Jag vill inte använda båtsrötter. Då kan man ta olja och torka med det. Jag vill minnas att de hade vetekudde på förlossningen. För jag hade en som smärtlindring. Men jag tänker ta med min egna den här gången. För den kan vara bra att ha också sen i våras och så. Då använder jag jämt vetekudde. Jag kunde inte sova utan. Två andningsbehåar. Förra gången hade jag inga andningsbehåar. De säljer jag i efterhand när jag vill redan vara för. Men den här gången har jag kvar dem från den gången. Samtidigt jag känner några fler för jag känner att jag hade för få. Jag har faktiskt använt andningsbehåar sedan typ vecka 20. Mina gamla vanliga behåar blev endera obekväma eller för små. Eller både och. Två som jag inte har använt. Det är något jag inte hade sett som jag saknade. Sen har jag packat ner min krim och jag tänker att den är skön att ta på sig och bra för användning. Och byxor, då har jag packat ner mina elefantbyxor från Thailand. Exakt samma som jag hade när jag födde Ivy. Jag har skrivit ner ett par leggings också, gravid leggings. Men jag vet inte, jag kommer stanna max 2 nätter så det är bara att ha dem här. De är jättesköna. Ett par tofflor, myspys. Hatar att frysa om fötterna. Och sen har vi lite bebiskläder. En liten pyjamas. Kolla vad söt med djur på. Från Lindex. Den är storlek 50. När Ivy föddes då var storlek 50 nästan för stort. Hon var 48 cm lång. Hon föddes 2 veckor innan due date. Liten kofta. Den här är ärmd. Ivy hade också den. Due date är ju 1 september. Det är ju typ höst så det kan ju vara kallt. Men jag tänker att det räcker med en kofta och sen en filt.
Jag vet inte varför, men jag har plockat ner 3 ombyten kläder. 3 byxor och 3 bodys. Men bland annat så har jag från Ivy, när han var liten. Och byxor som är till. En vit body, helt vit. Så från Ivy. Och små byxor. De är nya från H&M. Jag köpte 3 pack leggings, 3 pack bodys och 3 pack pyjamas. I storlek 50. Då har vi typ 5 plagg av varje pyjamas. Bodybyxor i storlek 50, jag tror att det räcker. De har inte 50 länge. Jag hade packat ner 3 outfits och nu har jag fått hem de här nya. Jag tror jag ska ändra. Så en mörkgrå och en randig och den med björna. Och jag tänkte packa ner den med björna. Jättesöt. Men nu ska jag, ha 3 ombyten. Vilket är typ 1 för mycket. Kanske till och med 2 för mycket. Men ja, det får vara. Och en sån här jävla massa. Den här ser ut att vara från när jag var liten. Och 2 par strumpor. Och så har vi en sak kvar i lådan. Och det är en filt. It's with the Moomin. Så det var allt i lådan. Nu ska jag se vad som är kvar på listan. Jag har köpt små tunna bebisvantar. Det är sådana utan tummar. Bebisarna för att ska ha lite naglar. Och leva och riva sig. Ivy gjorde det. Och vi hade inga vantar. Så jag har fått med rivmärken med hela ansiktet. Så jag har köpt det men jag vet inte vart de är. Jag hade hoppats på att de skulle ligga i lådan. När de inte låg på mitt nattbussbord. Där de har legat över en vecka. Jag undrar om Ivy har tagit dem. För hon brukar små saker ibland. Saker jag inte har packat än. Telefonladdare, hörlurar. Jag har i och för sig extra laddare som jag kan packa ner. ID-kort, vilket är körkort. Kan jag inte heller packa ner nu. Kamera plus laddare. Babyskydd. Det ska ju till bilen. Det står in i förrådet. Tandborste, tandkräm. Ansiktsrengöring. Moisturizer, deo och hårborste. Om jag sätter upp mitt hår i en fläta. Kanske inte ens behöver hårborste. Babynest, det är lite frågetecken. Jag ska visa det i alla fall, det är jättefint. Det är grått med mån och lite spets. Och så mörkret i det. Från en Instagram som heter Petras Pyssel. Förra gången önskade jag typ att jag hade ett babynest. Jag hade hon bredvid mig i sjukhussängen. Och sjukhussängar är jättesmala. Så hon fick ju typ halva sängen och jag fick ligga på kanten. Och jag vågade knappt röra mig. Och då hade det varit nice att ha haft ett babynest. Så jag vet inte, jag har ingen aning. Jag hatade att sova på BB sist. Då var det ljust ute. För att det var i mitten av juli. Och jag tyckte att det var så läskigt. Nu kommer det vara mörkt. 2-3 andningsvänliga toppar. Jag har inga andningslinnen och jag kommer inte köpa några heller. Jag tycker det känns onödigt. Däremot t-shirtar med som är öppna här. Är jättenice att använda. Kimonen har jag. Eller så kan man ha typ en vanlig linne som är ganska rimligt här uppe. Med en crop top över. Så jättebra att använda. Jag har typ det här linnet. Det är bara hänger så här. Och det är bara slänga åt sig typ när vi ska fara. 3 par strumpor. Och det har jag inte heller packat i. Det borde jag kunna göra nu. En extra bebisfilt till hämtbär. Som är lite tjockare. Bra magasin. Eller så har jag helt enkelt med mig en bok. Men jag tänker att första fokus ska vara bebisen. Det känns som drygt att ha en bok. För då vill man ju läsa punkt eller klart kapitlet. Då är en tidning bättre. Nu måste man handla en sån. Och det kan man göra tillsammans med allt snack som står här på andra sidan. Den lilla listan. Lins, chips och Dr. Pepper. Chips från OLB, den gröna påsen. Det är mina favoriter. Det är lagom stor påse också. Och sen står det fryst mango. Man kan ta en sån här fryst mango i en matlåda. Och då hinner den tina tills jag ska äta den. Sen står det choklad. När jag födde Ivy, då så försökte jag dricka till drickar och så. Men alltså det gick inte. Jag kunde dricka lite vatten eller saft eller vad det var. Men jag ville inte äta. Och efter Ivy var född, sekunden hon föddes, så blev jag sugen på bara nyttiga grejer. Det var sån. Okej. Fine. Högtalare frågetecken, förmodligen inte. Jag hade inte musik förra gången, jag tror inte jag saknar heller. Jag ville bara att det skulle vara över, för det gjorde så himla. Sen så är det första gosedjuret, snärsnötte. Det var väl det. Nu ska jag försöka packa ner allt det här ordentligt i den här väskan. Och ska leta vantarna. Jag fattar inte vart de är. Excuse me. Får jag bara visa en sak? Okej. Okay. Det är bebisvantarna, jag sa ju det. Så, då var det mysteriet löst i alla fall. Okej, allt fick plats. Bok här. Vattenflaska där. Den här till gummi. Och sen har jag i alla fack som är. Har jag packat bebisens grejer. Och så mina grejer i mitten. Kommer jag få plats med 2 toppar här i. Och necessären. Vi får se. Och
kameran så kommer jag inte få plats här. Eller en tidning eller en bok. Men det kan man ju ta kanske i en tygkasse. Jo, men den här känns jättebra. Rymlig, mycket bättre än förra. Så kan man ju alltid sälja vidare sen. Det är det bästa med barngrejer. Det är ganska lätt sålt. Nice, nice, nice. Ah, men det här känns jättebra. Nu är jag redo. Jag vet att jag har tagit hand om en bebisblut så att jag borde kunna göra det igen. Och jag vet vad jag saknade då, som jag fixat nu. För Ivy hade en babynäst. Jag tänkte bara att det är onödigt, vad ska man ha det till? Men jag tänker att det kan vara nice att ha. Mm. Vi valde nästan ingenting själva, vi fick jättemycket begagnat. Valde inte mycket av det själva. Därför den här gången vill jag välja lite mer själv. Och det har jag gjort. Så, det var väl allt. Tack och hej från mig och kulan. Hej då! Nästa gång kommer den vara ute. Fingers crossed. Bye bye.